Flera partier kräver att regeringen ska skärpa tonen och öka pressen på Iran. Det rapporterar Sydsvenskan. Förre S-ministern Ardalan Shekarabi anser att Sverige ställt sig längst bak i kön i EU och att samma uppfattning finns i alla riksdagspartier. Det är nog den enda frågan där du kan ta ett tal från en SD-are och ge det till en vänsterpartist och tvärtom. Och de skulle kunna hålla det, säger han. I ett mejlsvar till tidningen skriver utrikesminister Tobias Billström att regeringen välkomnar engagemanget i riksdagen, men att det som händer i Iran är alldeles för viktigt för att skapa en inrikespolitisk konflikt kring.